Hej, jag heter Loe. Jag är 5 år. Idag ska vi pondera en avax. När vi sätter den på en traktor sätter vi på den i batteriet. På den här traktorn finns det batterier under i den här stolen. Rutt och rutt och svart svart. Först måste man torka av ytan. Först tar man bort plasten. Sen monterar man den. Nästan på eller lator. Om jag kan göra det, kan ni göra det.